I den här uppgiften så ska jag ta och välja två punkter så att lutningen mellan de här två punkterna är i A, 6, och lutningen i B är minus 3. Och det första jag gör är att jag tittar på sambandet för lutning. K-värdet är lika med förändring i y-led dividerat med förändring i x-led. Så det är något y2 minus y1 genom x2 minus x1. Så vad betyder det här då att lutningen ska vara 6? Jo, det betyder det att om jag ökar på x-värdet med 1 så ska y-värdet ökas på med 6. Så jag kan välja den första punkten helt fritt. Den kan jag ta till exempel som punkten 1,4. Så när x-värdet är 1 så är y-värdet 4. Och sedan så tänker jag mig att om x-värdet ökar med 1 så ska y-värdet öka med 6. Så om jag tar bara och ökar x-värdet med 1 så får jag 2. Och då skulle det här y-värdet öka med 6. Så 4 plus 6 det är 10. Här har jag två stycken punkter då som ligger på samma linje och har lutning 6. Jag skulle kunna ha valt siffran 4 här. För då kan jag tänka mig från 1 till 4 så har x-et ökat 3. Då ska y-et öka 6 gånger 3. Och 6 multiplicerat med 3 det är 18. Så 18 plus 4 det är 22. Så här har vi tre stycken linjer som ligger på samma, eller tre stycken punkter som ligger på samma linje. I B-uppgiften så ska jag ha lutningen minus 3. Så det betyder att när x-värdet ökar med 1 så ska y-värdet minska med 3. Den absolut enklaste punkten att utgå ifrån det är Origo som har koordinaten 0, 0. Så om jag nu tänker mig att jag låter x-värdet vara 2 så har alltså x-värdet ökat 2 steg. Och för varje steg x-värdet ökar med 1 så ska y-värdet minska med 3. Så det betyder att om x-värdet ökar med 2 så ska y-värdet minska med 2 multiplicerat med minus 3. Alltså minus 6 ska jag befinna mig på då. Eftersom att jag var på 0 från början. Så det här är då två punkter som har lutning minus 3.